God morgon, gott folk, och god dag till en ny dag här i Peja. Och jag har sovit här helt själv i ett helt vandrarhem för mig själv. Så, men nu ska vi gå och försöka inhandla lite lunch, tänker jag. Ska... Ja, här har vi toan. Vi ska se om man kan tända. Gick inte. Hej, så här var det tände. Ja, och jag betalade 15 euro per natt, så det är ganska dyrt. Det börjar bli ganska dyrt här i Europa. Men ja, det är ingen frukost ingår inte heller. Så ja, jag tror att det är högsäsong här nu också som det är dyrt. Men det här vandrarhemmet är ju helt tomt. Så, vi får se. Men nu ska vi gå och handla lite käk, lite lunch, tänker jag. Och kanske lite middag också. Så häng med. Ja, här har vi innergården om man säger så. Lite mysigt. Man kan sitta här på kvällarna. Man kan ha... Det finns toalett bakom där också. Vi ska se vad vi kan hitta för mat. Jag ska behöva leva lite billigare. Inte äta ute lika ofta som jag har gjort. Jag har käkat ute varje dag i 6 månader. Jag vet inte. Behöver nog börja, kanske inte laga mat, men äta lite mer ekonomiskt den sista månaden. I alla fall tills jag ska försöka åka upp mot efter Serbien. Jag ska till Serbien, tillbaka till Serbien. Jag ska upp till Ungern, sen Polen. Sen de här Lettland, Litauen, Estland, tänker jag ju. Frågan är, jag vet inte vad prisbilden är där. Man tänker alltid att det är mycket billigare än Sverige, men så länge folk har euro i ett land så är det ganska dyrt. Och de har euro i Kosovo. Så 15 euro är ju, låter inte så mycket, men det är ju, det är inte jättemycket för oss egentligen, men det är väl 170 kronor kanske. För att svenska kronan är, det, man känner att svenska kronan är väldigt dålig när man är i euroländer. Men nu ska vi gå in och handla och bli av med lite mer pengar. Och här kan man spela. Här kan man spela basket. Precis i ingången. Det är väl typ den största sevärdheten här i Peja. Det här klostret. Och jag har inte betalat någonting. Jag har fått visa passuppgifter. Vad har jag fått göra? Se vad vi ska göra här. Gå runt och kolla på ruiner. Det finns en liten fin byggnad där. Väldigt frifullt är det här. Ja, så är ni, om ni är Peja, kom hit och besök det här lilla klostret. En liten oas i Peja, ska jag säga. Väldigt, väldigt trevligt.
se om man kanske kan ta en kopp te eller något där. Perfekt plats. Så det blir inte, ja det är nog det här jag kommer göra då. Funderar på att hyra en cykel och ta mig upp hit, men jag har fortfarande inte hittat någon cykelställe. Och där jag bor så det, jag har ju ingen att fråga direkt heller. Så jag är med Google och Google säger nej. Och när Google säger nej, då är det ett nej. Men ja, private, så här får man inte gå in. Det skulle vara trevligt om sätta sig där. Men vi kanske får sitta någon annanstans. Ja, men i alla fall, ett kloster i Peja. Det var det klostret. Det var väldigt fint. Det var väldigt fint där inne också. Inne i min själva klosterkyrka. Men där fick man icke filma. Det var väldigt... Jag har suttit här i ungefär en timme. Bara andas. Bara vilat. Det var väldigt härlig plats. Även om man inte... jag är inte så jättereligiös av mig. Så bara, det var väldigt härligt, väldigt harmoniskt att sitta där inne och bara tänka på livet eller tänka på hur jag ska resa hem, vilken väg jag ska ta, vilka städer jag ska besöka. För mycket, ja, det var väldigt, väldigt bra plats att samla tankarna och komma med lite insikter och så om det är livet. Eller om det reser iväg hem till Sverige. Ja, det är ju mitt liv just nu då. Men om en månad så är det andra bullar. Då är mitt liv hemma i Göteborg igen. Ungefär, jag tror en månad var ungefär. Jag vet inte. Jag har ingen känsla av att komma fastna någonstans riktigt. Som man kan få ibland. Men nu så. Nu ska vi käka lunch. Tänker jag. Även om jag köpt en massa grejer så är det är ju dels till kvällsmat och sen en frukost. Så nu får vi, jag har hittat väldigt, såg väldigt gött ut på vägen hit. Så är det därför nog bli lunch. Men skulle jag rekommendera om ni är i Peja, åk till den här, eller gå till den här klostret. Ni egentligen behöver nog inte stanna i Peja. Jag såg väldigt många som bara kom in med sina backpack, alltså, ja, de tågluffar genom Europa såg det ut som, och de kommer bara in och kolla på klostret och sen så drar de vidare. Jag vet dock inte vart man åker eller vart man det här, jag ligger väldigt nära gränsen till allting, liksom, gränsen till Albanien och Montevideo, inte så nära Serbien, men det här är ju ett serbiskt kloster. Så allting är mixat. Och det jag i Peja tror jag är mer, även om det ligger i Kosovo, så är mer albanska de pratar. Så allting, ja, det är väldigt, det kan vara lite rörigt tror jag här språkmässigt. Skulle jag inte tänka mig. Ja, jag vet ju, jag kan ingen albanska, jag kan ingen kosovos eller serbiska. Då. Men jag såg att där inne på souvenirshoppen så såg man tydligt att det stod på serbiska. Det var typ enda. Serbiska har ju mer än de här ryska bokstäverna, om man säger så. Det har inte de inte i Kosovo. Albanen kommer jag inte ihåg. Jag tror inte de har i Albanen heller. Men nu går vi och käkar lunch. Nog pratat. Jag har ju kossor här framme också. Nu hittar jag vart man kan hyra cyklar.
Det finns en turistbyrå, eller turistinformationsbyrå precis utanför klostret där. Och den hittar jag nu. Och men nu, ja, nu, ja, man skulle väl kunna hyra cykel, men nu är jag faktiskt för lat för att göra det. För att vara helt ärlig. Och jag börjar bli lite hungrig som sagt, så jag ska gå och käka lunch. Och efter lunchen är det typ klockan kanske 3-4. Och då känns det lite menlöst att hyra cykel. Kanske. Men i alla fall, om ni vill hyra cykel så skulle jag rekommendera er att ta er till turistbyrån här. Men jag var där igår och då var den inte öppen. Och då var det, var en måndag igår. Eller var det? Onsdag var det igår. Ja, onsdag var det igår. Nu är det ju torsdag. På torsdag är den öppen, på onsdag är den inte öppen andra. Och jag är någon här i högsäsongen. Men ja. Kan gå in och fråga vad det kostar att hyra cykeln. Ja, jag hyrde en cykel. Kostar 3 euro för 3 timmar, så 1 euro i timmen. Jag ska cykla till en, jag tror det är en utsiktsplats nu. Och kolla, så det blev ingen lunch, det blev en cykeltur istället. Så det blir det ibland. När man hittar en cykel. Jag är inte jätteuggrädd och det, vi får käka senare. Men här kan man också vandra, om man vill. Här har vi också vandringsleder som man kan ta sig en liten vandringshus upp på bergen. På högsta berget, 2460 meter. Ja, kunde man gjort också. Men nu hyr jag den här mountainbiken ganska bra. 3 timmar. Man är effektiv. Det är det jag älskar med resa. Förut så tänkte jag att jag skulle gå på och käka lunch, men nu så är jag på upptäcksfärd istället. Men jag ska cykla ditåt, mot bergen däråt. Ska vi se vart jag hamnar. Det var väldigt tur att jag gick in där och följde med dem.
Mm. 6 euro kebab. Mm. Det regnade också. Men jag fick se det viktigaste. Bergkedjan Rudgova. Mm. Så sitter jag och käkar lite kebab som sagt. Mm. Ja, väldigt trevlig restaurang. Lite kebab. Eller vad heter det på svenska? Järpar, tror jag vi kallar det då. Nu regnar inte så farligt nu. Ska försöka ta mig tillbaka till stan. Så vi kan lämna cykeln. Men det var väldigt härligt. Här. Och här har vi cykeln. Helt okej. Men jag ska visa vad man kan göra här. Som jag ligger i funderingar på att kanske göra. Jag ska visa. Det finns en tavla här. Förstår ni? Hör ni åskan? Hoppas att det börjar spöregna nu. Men jag tror 20 minuter ditåt med cykel eller en kvart ditåt. Men här har vi en tavla. Här förstår ni. Här kan man faktiskt vandra och cykla. Jag vet inte om ni ser här. Det tar inte så lång tid. Typ 4 timmar om man cyklar. 6 timmar och 7 timmar om man hajkar då. Runt här. Funderar på kanske jag, men funderar också på att komma tillbaka till Kosovo och göra Kosovo på riktigt. Nu är det mer så här, få en smak på allting. Men jag får säga så här. Tack för att ni har tittat så här långt. Det blev en lite oplanerad cykeltur. Så, jag ska ta mig tillbaka till stan egentligen bara. Så ses vi i nästa video. Förmodligen så ska jag röra på mig närmare Sverige då. Så ha det bra till nästa gång. Så ses vi på kanalen. Andreas Reseflum, som sagt. Men vad vi gör, förmodligen mer norrut mot Sverige. Eller så går vi en vandring. Men som jag känner nu så är det en resevlogg som är härnäst. Men man kan aldrig säga aldrig. Om jag går så ses vi här imorgon igen. Ha det bra till nästa gång. Woo! Önskar mig lycka till i regnet.